ni Theos kan ta, va? Ja. Okej. Ja, Pavel. Vill du? Jag håller på att köra. Okej. Åh oh, nej, solen kom. Vem är kunnig i spelet? Kevin. Kevin. Har du match? Vill du sätta kommentarer? Okej, okay, fuck. Vart är Gus? Fuck. Gustav. Det står Ludvig Spjöre. Ja. Ja, det är det du ska fixa. Jag hatar ju inte admin på Smash GG. Ja, men jag vet inte om jag vill ändra det. Det där, jo, jag vill ändra sen, men det är inte just nu. Jag kan bara ändra här kanske. Jag tror bara... Jag fick inte ett hej tillbaks. Jag sa hej till Tove, jag fick inget hej tillbaks. Vinnarnas final. Vill du vara kom? Jag kan rädda situationen. Temporärt. Jag kan du och Björre sätta på kom. Vad sa du? Jag litar på er två på kommentar. Kan jag göra det? Eller vill du inte kommentera? Jag kan kommentera. Okej, ja, jag litar på er två. Jaha. Jag tror ni är mutad nu. Okej, då var vi. Nu är vi tillbaka. Så. William drog, Jobon här, mina damer och herrar, vi ingår på din... Var det någon som började vann en match där, eller var det bara uppe? Det var Sharp som vann nyss. Oh, okej. Pet name, score, number one. Ja, men jag är ute. All right. Jag tror det här är min kontroll. 1-0. Ja, det här är min. Så... Det här är en matchup som jag själv har hamnat i, just som Falco, med just den färgen, mot just den här personen, alldeles för många gånger. Jag tror jag har en winning record, men det är bara för att den spelar på flera år. Så. Vad ska man tänka på i den här matchen? Det är ganska mycket att man får switcha mellan att vara väldigt offensiv och väldigt defensiv, som i de flesta matchups för Falco ändå. Men här gäller det att vara riktigt, riktigt tight med defensen. Ja. Annars kommer hon in och då är du som får äta en combo väldigt consistently. Ja. Ja. Man får väl se upp och inte trade för. Ah. Så det är med Young Link. Vad sa du? Så det är med Young Link fast utan offensivt. Ja, ungefär så, ja. Men det... Man ska inte komma nära henne. Ja. Här så gäller det att veta när det är dags att gå in nära och mixa lagom så att de inte kan helt säga vad man ska göra. Ja. Och man måste vara ganska så tight i båda. Annars så blir man grabbad. Då gör det ont. Så det ser ut som att Sharp klämmer ur en väldigt stabil ledning. Ja. En match, starkt. Ett stock, eller också starkt. Det känns som att average Peach-spelaren är väldigt mycket, mycket bättre än typ de andra karaktärerna. Jag tror det är för att Peach har en annorlunda typ av entry barrier. Ja. Och de som börjar köra Peach kommer så här, det är inte så många som fortsätter köra Peach, så de Peaches som finns brukar vara ganska bra. Ja. Men hon har väldigt annorlunda spelstil faktiskt från
från resten av Top Tier sen. Som folk faktiskt spelar. Alright, köpa bråttom här. Han vill ha en till bulle, så jag tror han rusar igenom. Alright, tillbaka till Yoshis. Jag har inte sett Yoshis gå till Gilliams fördel någon gång, men det kan väl vara för att Sharpa får bra momentum. Dash attack. Bra DI. Åh, oh, den där reverse forward där. Ah, faro alltså. Men vad tror du Sharp gör bra? Jag tror han gör mycket bra, men något sticker ut för dig. Ja, alltså... Det är mycket så här walling som jag inte brukar se i så många andra peaks. Och fast jag har inte kört så jättemycket mot Sharp. Okej. Fast alltså jag blir alltid jätteimponerad på många av sakerna. All right. Jag hörde May säga att May har ju enormt mycket playing experience med Sharp. Ja. Att Sharp på senaste tiden börjar våga gå mer offensiv på ett bättre sätt. Mm. Så ja, han har väl varit en gång i tiden så var han andra näst bäst här, men nu ser det ut som att han är klart bäst i Västerås. Till och med på en Europanivå ibland. Det här ser ut som att Gilliam får inte riktigt igång offensiven. Sharp hittar luckor och slänger in en backer, lyfta bort lite grann. Det är jättekul att köra mot Sharp, för det är en av mina matchups som faktiskt är typ som är bra för Gilliam. Ja, jag förstår det. Men det känns så väldigt, jag måste säga att det känns väldigt satisfying att komboa Peach också när man väl sätter det. Det är taco buffé klockan 6 idag. Riktigt? Ja. Va? Va? Vad då? Det var ju det igår också. Damn. All right. För er som inte är här, kom hit för fan. Det är taco buffé klockan 6. Skulle du dubbla conversion? Ja, nej, det är över. Nice. En...